die for death! In the undead! Wir fucking die Undead, was wir noch verteilen werden! Komm hier an da! Anders! Wollen wir nicht dran? Anders! Anders, komm hier!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nu kommer vi köpa en låt. Jag vet att folk inte köper jävla saker, nu kommer vi köpa en låt. Vad är det så kip i att göra en coverlåt? Varför inte han köpa en som följer det? Testamenta folkens! Fan, det var att kunna lösa upp snippen lite. Då kom igen! Thank you.
dag. Va, vad fett han är. Ja, jo då, kom igen! Jag går tillbaka igen. Sickerstick. Han jävla tung satan som heter... Thank you.
nærmer seg slutten på Ossi-setet vårt her. Regner med Ossi her han jo. Tusen takk for dere som gidder å komme og se oss da. Tusen hjertelig takk! Jævla ydmyk og heftig for dere. Tusen hjertelig takk! Stalingrad. Låta her heter Stalingrad. Please start nu. Who is the beast of my soul?
Jeg er ferdig, tusen takk!